Jag är en väldigt stark anhängare av att locka folk till Paradox som redan kan bolaget och som redan spelar spelen och som redan gillar det vi gör. Man har en stor fördel för man känner redan communityt. Man vet redan varför folk betalar för våra spel. och och varför folk kommer tillbaka och spelar dem. Så Det är ingen utbildningsperiod på 1–2 år. Det är inget krav att vara Paradox spelare när man ansöker om jobb. hos oss. Men det är en stor fördel. Absolut. Och Vi börjar väga in den mer och mer. Också. Så här skriver man skriver man ja, har 1500 timmar i Europa Universalis – bra! Det gillar vi. Ja, men det är jättebra, liksom.